Ja, Ann-Louise Hansson är känslomässigt berörd här. Jag vet inte vad orsaken är till det. Vi får fråga det. Ja, ja, Ann-Louise Hansson och Josefin, ni står här och, ja, får man säga gråter eller hur upplever man det? Ja, vi gör ju det. Det är gråtfamiljen alltså. Prata om Bishara, då börjar jag gråta. Det var det som var orsaken för att ni torkade i tårarna här tillsammans. Ja, men det var också alla fina reaktioner. Alla som fina reaktioner. Och publiken och lyssnarna har kommit med. Det är så mycket superlativer som man ska ta in och det är så härligt. Men den här killen alltså, han berör mig oerhört mycket. Mm. Kan det vara så att du minns tillbaka på din egen karriär och vet vad som kan förväntas av en eller hur man kan känna känslomässigt när man får uppleva sådana grejer första gången i sitt liv? Jag var ju med när Carola vann med Främling. Så jag försöker liksom jämföra det här och se. Men han, det berör mig så djupt här inne. Verkligen alltså. Jag älskar människor som är känslosamma. Jag är själv också känsloslam. Man visar sina känslor. Det är bra. Får jag ge en kram trots allt för lång och trogen tjänst och att ni alltid har kämpat på. Och att ni vågar visa era känslor. Ja. Tänk om människor vågar göra det. Då hade det gått bra. Då hade det gått bra i världen. Ja, jag tar en kram här. Tack så jättemycket för att ni vågar visa vem ni är. Ja, det är mycket, mycket starkt gjort. Tack snälla. Det behöver människor göra mer. Jag håller med. Jag tror att den där låten kommer gå fram trots allt. Det var oerhört bra, jag menar allvar. Stor kram på er, jag älskar. Glöm inte bort det. Vi hörs sen på ett sätt.